Välkommen till Vimec Academy. Idag tänkte jag att vi skulle visa hur vi fyller fett i våran centralsmörjning på Vimec 470 samt 870. Och det vi behöver först då, det är en 920-940 kombifettfyllare. Och vi öppnar den här lådan, och i den lådan så har vi platta som ska i hinken. En fetthink behöver vi också med ett lämpligt fett. Och sen så behöver vi den här plattan. Det finns ett lock som passar alla möjliga olika fetthinkar. Sen så har vi då en slang som vi ska koppla in på den och en snabbkoppling som vi ska sätta fast i maskinen. Så jag börjar väl att montera ihop det här. Och vad som är viktigt att tänka på är att få det här locket som ska ligga ner i hinken. Vi ska se till att vi får det locket att gå hela vägen ner och trycka till det så att vi inte får någon luft som följer med. Och sen när vi har monterat ihop, satt dit våra snabbkopplingar och allting på slangen, är det också viktigt att vi pumpar så att vi får fett hela vägen i slangen. Annars kommer vi att pressa in luft i centralsmörjningssystemet. Men jag börjar på att koppla ihop det här lite grann, får ni se hur jag gör. Och i den här finns det även en liten bruksanvisning där det står precis hur man ska montera dit allting som följer med. Och då har vi slangklammer här, där har vi de här grejerna. En liten insektsnyckel också. Och då brukar jag göra så här att jag sätter dit slangen på den här, fyller upp den med fett tills jag ser att fett börjar komma. Sen monterar jag dit snabbkopplingen på den här sidan. Sen ser ni en liten saxsprint här som ska dras ut. Sen har vi fått in den där, då för man in saxsprinten för att låsa själva. Och här finns det även en liten plugg. Så där kan man faktiskt köpa till en adapter till som man sen fäster en fettspruta i. Så att man kan ha en snabbkoppling här och fylla sin fettspruta med samma utrustning.
Och Decalock är även då universalt så att det ska passa för alla typer av fetthinkar. Och då funderar ni varför de här järnbitarna är så lång säkert. Och anledningen att de är så lång, det är för att sen när vi har monterat dit alla de här, då får vi en slangvinda som vi kan linda upp våran slang på. När vi till exempel har den i våran koja, garage eller i våran servicebil. Så. Sen fick vi med en liten insektsnyckel. Och den är ju då för den här lilla skruven som låser fast själva röret som suger upp fettet. Sen kan man faktiskt föra den här någon gång. När man har fått ner den så kan man föra den lite grann uppåt och neråt. För då pressar man bort lite luft. Och se till att ni har fått ner den. Sen så skruvar ni åt den här lilla insektsskruven. Och på det viset låser vi fast den här armen så att inte den kan åka upp. Problem att lufta den när jag hade satt dit den. Så då tog jag löst den här och så sätter man dit en skruvmejsel. Den här stången. Så ska man dra den hela vägen upp och ner. Så får man ett större slag och på så vis ska det gå att få ut luften bättre. Nu känner man att det börjar komma fett. Så. Ja, och då när vi har fettet fått det att komma dit, så sätter vi dit slangklammer och så den här snabbkopplingen. Och så skruvar vi fast den.
Så. Och sen får vi dra åt den här igen, för jag hade ju lossat den. Stänger vi ner det här plastlocket. Då är våran fettpåfyllningshink klar. Så då kan man, om man nu vill, då kan man rulla upp sin slang snyggt och prydligt runt här. Men då ska vi ta och öppna huven på maskin och installera det här kittet så vi får fylla på fettet i den också. Och då börjar vi med att öppna huven. Så, och då har vi vår centralsmörjningsbytta här. Och här har du den normala påfyllningen där man kan fylla på med en vanlig fettspruta om man så skulle vilja. Men nu ska vi då montera dit det, och då väljer vi att ta den här pluggen här som sitter här inne. Och till den behöver vi en insektsnyckel för att lossa lös den. Och sen så har vi då det här kittet som följer med. Och det här är ju universalt för att passa på alla olika 870s och 470s. Så därför har det en liten slangstump för att även kunna passa de maskiner som har centralsmörjningsenheten bak under krantornet. Och i det kittet ingår en slang med snabbkoppling, ett dammskydd och en banjobult med 2 stycken tillhörande 3D-brickor. Och då är ju då tanken att man ska en 3D-bricka på den sidan om banjobulten och en på den sidan som man redan ska skruva fast där. Men då ska jag gå och hämta några insektsnycklar och lossa den där pluggen. Och för att skruva åt den banjobulten så är det ju 27 mm nyckel. Så får vi torka bort allt överflödigt fett. Så kan vi lägga den där pluggen åt sidan. Sen har vi då dammskyddet som vi tar och monterar dit också. Och vill man kan man ju gärna då spänna fast den här någonstans om man skulle vilja. Men sen då för att fylla fett så tar vi våran fettkagge som vi just byggde i ordning. Jag ställer den här. Och så har vi våra snabbkoppling som vi applicerar mot den här snabbkopplingen. Så. Sen så rekommenderar jag att man ska köra fettpumpen när man fyller på. Så att det sitter ett blad här inne så att bladet snurrar samtidigt som man fyller på. Då är det också, minimerar man också risken att få luft. Och då tänker jag att vi hoppar in i maskinen och går igenom hur man startar upp det. Ja, men då sitter vi i vår maskin och då börjar vi på att dra åt sidan så vi får upp det här kugghjulet. Trycker på kugghjulet. Så kommer vi in då i maskininställningar. Och det ser likadant ut vare sig det är en skördare eller skotare. Det enda skillnaden är att de skotare på bilden är en skotare och skördare är en skördare. Och så trycker vi på maskin. Extra. Och sen så har vi då något som heter fettpump. Och tid till nästa intervall, det betyder ju att man förklarar hur många sekunder det är kvar till nästa gång han kommer att köra fettpumpen. Tvinga fettpump aktiv. Det är ju den vi vill göra då så att vi kommer att köra han
kontinuerligt. Och då slår vi helt enkelt på den där. Sen måste vi även ha dieselmotorn snurrandes. Så att när vi har gjort på det där så startar vi våran maskin. Sen går vi ut och trycker på våran fettkagge tills behållaren är full. Överfyll dock inte behållaren utan fyll den tills övre nivå på sträcket. Och om vi får upp ett larm på våran skärm att fettpumpen inte registrerar att den kommer ut fett, så är sannolikheten ganska stor att vi har luft i systemet. Och det bästa sättet för att kontrollera om vi har luft eller inte, det kan vi gå ut och titta på här på maskinen. Och har du nu luft i ditt system och du har aktiverat forceringen inne i maskinen, så enklaste sättet är att börja på att lätta på den här slangen och se att det kommer fett. Fungerar inte det så kan man faktiskt lossa på någon av de här pluggarna. Var dock försiktig, för att när det som är här så ligger en fjäder som trycker på så att det kommer att forcera ut fett. Så lägg ner någonting, en papper eller någonting under, och så öppnar du så att det får komma ut all luft. Sen borde du få den att börja fungera igen. Tack för den här filmen!